grammatiken som du behöver lära dig på SFI kurs C. Med genomgångar och många exempel, QR-koder. Ladda ner en PDF om hela filmen. Den kan du ladda ner i beskrivningen av filmen här under. Verb. Verb är ord som talar om vad någon gör eller vad som händer. Verben finns i olika former, tempus. Ett tempus är en tid. Nutid. När du vill tala om något som händer just nu eller något som alltid är på ett speciellt sätt använder du presens. Exempel. Vi studerar mycket. Hon är snäll. Han gråter inte. Mannen har en bil. När du använder verb i presens och vill berätta om något som har hänt före det du talar om, använder du har plus supinum. Det kallas perfekt. Exempel. Per skrattar. Han har läst en rolig bok. Först händer det här. Sedan det här. Han skrattar eftersom han har läst en rolig bok. Gustav är trött. Han har sprungit 10 kilometer. Frida är hungrig. Hon har inte ätit frukost. Ursäkta att jag är sen. Jag har varit på vårdcentralen. När du vill berätta om framtiden kan du säga på 4 olika sätt. Per åker till London imorgon. Per ska åka till London imorgon. Per tänker åka till London imorgon. Per kommer att åka till London imorgon. Dåtid. Gammal tid. När du vill tala om något som hände förut, i dåtid, i gammal tid, använder du preteritum. Vi studerade mycket när vi var i skolan. Hon var snäll mot sin syster. Han grät inte när han ramlade. Mannen hade en bil tidigare. Här har vi preteritum och här också i bisatsen. Preteritum, preteritum, preteritum. Preteritum. När du använder verb i preteritum och vill berätta om något som hände före det du talar om använder du hade plus supinum, pluskvamperfekt. Per skrattade. Han hade läst en rolig bok. Gustav var trött. Han hade sprungit 10 kilometer. Så först händer detta och sedan Frida var hungrig. Hon hade inte ätit frukost. Ursäkta att jag var sen. Jag hade varit på vårdcentralen. När du vill berätta om framtid i dåtid
använder du skulle plus infinitiv. Infinitiv är verbets grundform. Infinitivformen visar ingen tid. Familjen Karlsson åkte till flygplatsen. De skulle åka till Spanien. De var på flygplatsen i tid. De skulle hämta ut sina biljetter. Igår var de hemma. De skulle städa lägenheten. Barnen cyklade till stan. De skulle fika med sina kompisar. Det finns olika grupper av verb. Regelbundna verb, oregelbundna verb och starka verb. Om du skannar QR-koderna här med din mobil, kameran på mobilen, så får du veta mer om varje grupp. Regelbundna verb, oregelbundna verb och starka verb. Om du skannar QR-koderna här med din mobil, kameran, så får du veta mer om verb. Hjälpverb. Hjälpverb visar ofta framtid, men kan också visa nutid eller dåtid. När du använder ett hjälpverb så visar det tiden. Verbet efter hjälpverbet ska stå i infinitiv. Exempel på hjälpverb är vill, kan, måste, brukar, ska. Vi ska studera mycket när vi är i skolan. Hon måste vara snäll mot sin syster. Han brukade inte gråta när han ramlade. Mannen ville köpa en bil. Här är hjälpverb och infinitiv. Presens. Här är hjälpverb, infinitiv. Presens. Här är hjälpverb, infinitiv. Preteritum. Och här är hjälpverb, infinitiv, preteritum. Om du vill veta mer om hjälpverb kan du skanna QR-koden med din mobil. Här. Substantiv. Substantiv kan vara ord för till exempel saker, ett bord, en bil, människor, en person, mina kompisar, djur, flera älgar, en katt, känslor, kärlek, ilska och växter, en blomma, många morötter. Framför substantiv kan man nästan alltid sätta en, ett eller flera. En ord. När du vill säga ett n-ord i bestämd form lägger du till en eller en efter ordet. En båt, båten. En man, mannen. En fråga, frågan. En ko, kon. Ett ord. När du vill säga ett ord i bestämd form lägger du till et eller t. Ett bord, bordet. Ett språk, språket. Ett äpple, äpplet. Ett samhälle, samhället. Lär dig alltid om det är ett n-ord eller ett ord. De flesta orden är n-ord. Ungefär 80% av substantiven är
n-ord. De andra 20% är ett ord. Singular och plural. När du lär dig ett nytt substantiv i singular är det klokt, alltså väldigt bra, om du samtidigt lär dig ordet i plural. En ord, ett ord, i obestämd form. Singular, plural. En resa, resor. En hund, hundar. En person, personer. Ett äpple, äpplen. Ett språk, språk. Substantivgrupper. Det finns många olika substantiv och de kan böjas på olika sätt. Därför delas substantiven upp i olika grupper. Om du skannar QR-koderna här med din mobil så får du veta mer om varje grupp. Skanna QR-koderna med din mobilkamera så får du veta mer om substantivens grupper. Genitiv. När någon har eller äger något använder man genitiv. Lärarens elever, barnens farmor. Man säger genitiv s. Genitiv s. Adjektiv. Adjektiv är ord som beskriver hur någonting är, ser ut eller känns. Adjektiv böjs när substantivet är i plural och bestämd form samt när det är ett ord. När det är ett ord. En ord böjs inte. Ett ord böjs. Så när substantivet är i singular och en ord så böjs inte adjektiven. Singular ett ord, de får ett T på adjektivet. Och singular bestämd form får ett A på adjektivet. Stor, stort, stora. En stor hund, ett stort bord, stora barn. När substantivet är i plural så böjs det i både obestämd och bestämd form. Till exempel, de har två stora hundar. Obestämd form. De stora hundarna är snälla. Bestämd form. Stora hundarna. Bestämd form. Stora hundar. Obestämd form. Vi har gröna bilar. Obestämd form. Bilarna är gröna. Bestämd form. Här ser vi en stor bil. Obestämd form singular. Den stora bilen. Bestämd form singular. Stora bilar. Obestämd form, plural.
obestämd form plural. De stora bilarna, bestämd form plural. Ett stort hus, obestämd form, ett ord. Det stora huset, bestämd form, ett ord. Stora husen, obestämd form, plural. De stora husen, bestämd form, plural. Jämförelser. När man jämför olika saker komparerar man ett adjektiv. Till exempel hög, högre, högst. Lätt, lättare, lättast. Stor, större, störst. Alla adjektiv följer inte reglerna som vanligt. Till exempel liten, små i plural. En liten flicka, små flickor. Stor, större, störst. Här byter adjektivet vokal, o till ö. Här har du fler filmer där jag förklarar mer om adjektiv. Skanna QR-koderna här så får du lära dig mer om adjektiv. Skanna betyder att du tar din mobil och tar fram kameran och skannar av QR-koden. Så kommer upp en film på YouTube på din telefon. Prepositioner. Prepositioner är små ord som brukar stå framför substantiv eller pronomen för att visa till exempel var något finns, plats eller tid. Många verb har också en preposition och de kallas då partikelverb. Här är exempel på vanliga prepositioner. Om, på, till, under, vid, åt, över, av, bakom, bland, efter, från, för, genom, hos, i, med, mellan, mot. Och två av dem vanligaste och svåraste att lära sig är på och i. Här är några exempelmeningar. Jag ska åka till Stockholm. Maria bor hos sin kompis. Adrian kommer från Tyskland. Vill du fika med mig? Ljusen står på borden. Hon tjänar 30 000 kronor i månaden. Vi svängde åt höger. Skanna QR-koderna. Ta din mobiltelefon med kameran. Skanna så får du veta mer om prepositioner. Skanna QR-kod. En QR-kod eller allihop så får du flera filmer på YouTube. Lycka till! Pronomen. Pronomen är ord som du säger istället för ett namn, en eller flera personer eller saker. Efter prepositionerna får pronomen ett objektsform. Till exempel till honom, åt henne, hos dem. När du talar om något som någon har eller äger använder du possessiva pronomen. Till exempel min bil, din bok.
Efter ett possessivt pronomen står substantivet i obestämd form. Personliga pronomen. Subjekt. Jag, du, han, hon, den, det, vi, ni, de. Objekt. Mig, dig, honom, henne, den, det, oss, er, dem. Vi har subjekt, personliga pronomen, och vi har possessiva pronomen för enord, ettord, plural. Possessiva pronomen framför substantiv som är enord. Min, din, hans, hennes, dess, dess, vår, er, deras. Framför ett ord, mitt, ditt, hans, hennes, dess, dess, vårt, ert, deras. Framför substantiv i plural, mina, dina, hans, hennes, dess, dess, våra, era, deras. Possessiva pronomen. Sin, eller sitt, eller sina, eller hans, eller hennes, eller deras. De här possessiva pronomena, de är ganska svåra att veta hur man ska använda. Jag ska försöka förklara de här svåra pronomena. Och det här som jag börjar med att säga är viktigt att komma ihåg. Sin, sitt och sina används tillsammans med ord som är objekt. Sin, sitt och sina syftar alltid tillbaka på subjektet i samma sats, eller som satsens subjekt äger eller har. Hans, hennes och deras används tillsammans med ord som är subjekt. Sin, sitt och sina används med ord som är objekt. Marcus och hans flickvän bor tillsammans. Det här är ett subjekt och vi använder hans med subjekt. Marcus älskar sin flickvän. Här har vi ett objekt. Flickvän är objekt och vi använder sin. Och sin syftar tillbaka på Marcus. Det är Marcus flickvän. Marcus älskar sin flickvän. Maja tänker mycket på sin mamma. Maja är subjekt. Sin mamma är objekt. Det här syftar tillbaka på Maja. Hennes mamma bor i Turkiet. Det är subjekt. Hennes mamma, det är Majas mamma. Så hennes mamma, men här är det subjekt. Anja och hennes sambo bor på Nygatan. Här har vi subjekt. Sambon är Anjas. Så vi skriver hennes. Deras släktingar bor i Polen och USA. Ska det vara. Dra den lite så. Deras släktingar bor i Polen och USA. Här är det subjekt. Släktingar är subjekt och vi har deras. Och det är Anjas och hennes sambos släktingar. Deras släktingar.
och här är det subjekt. Han var ute och gick med sin hund. Vi har han är subjekt och vi har hund som objekt. Och sin hund när det är objekt och hunden är hans. Han var ute och gick med sin hund. Och som jag sa tidigare så är substantiven alltid i obestämd form med ett possessivt pronomen. Flickvän är obestämd form tillsammans med possessivt pronomen. Mamma. Om det var bestämd form, då skulle det ju vara mamman. Men det är obestämd form med possessivt pronomen. Mamma, sambo, obestämd form, släktingar, obestämd form i plural. Bestämd form skulle vara släktingarna, men det är possessivt pronomen före, då är det obestämd form. Och hund är obestämd. Jag åker med min bil till stan. Min bil, objekt. Min, eftersom det är en bil. Du fick ditt paket med posten. Ditt paket, objekt. Du, ditt. Han tog sina nycklar. Sina, eftersom det är plural. Och han, eftersom det här är objekt. Nycklarna är hans. Han tog sina nycklar, sina egna nycklar. Han äger nycklarna. Han tog hennes nycklar. Nycklarna är inte hans. Det kanske är hans systers nycklar. Han tog hennes nycklar. Hon ser sin dotter i lekpark. Hon, sin, objekt. Hon ser hans dotter i lekparken. Dottern är inte hennes. Dottern kanske är kompisens dotter. Hans dotter. Hon ser hans dotter i lekparken. Inte sin egen dotter. Hunden tog dess boll. Hunden tog inte hundens boll, utan kattens boll. Han tog dess boll. Kattens boll. Katten gjorde repor på dess yta. Bordets yta. Dess. Dess, inte kattens yta. Jag och min kompis tog våra saker och gick hem. Jag och min kompis är subjekt. Och sakerna tillhör jag och min kompis. Så jag och min kompis tog våra saker och gick hem. Våra, eftersom det är plural. Jag och min kompis, subjekt. Kan ni låna er bil till oss? Den här var klurig. Kan ni, det är en fråga som jag och min kompis ställer till två andra kompisar. De kompisarna blir ni. Kan ni låna er bil till oss?
jag och min kompis vill låna våra kompisars bil. Komplicerat och klurigt. Kan ni låna er bil till oss? Här kommer några exempel till. Mamma vill ha sin väska. Väskan är mammas väska. Hon vill ha sin väska. Det här är objekt. Hon tycker inte om sin systers väska. Systern är mammas, alltså hon. Och då blir det sin, för det här är objekt. Objekt och objekt, kanske. Men det ska vara sin systers väska. Väskan är systerns. Hennes väska, alltså systerns. Men här är väska, subjekt. Hennes väska är inte så fin. Okej. Han vill dricka sitt kaffe nu. Kaffet är hans. Och här är det objekt. Och kaffe heter ett kaffe. Så det blir sitt kaffe. Hans sockerbit ligger i en skål. Här är sockerbit subjekt. Så det blir hans sockerbit. Sockerbiten tillhör han. Han lägger sin sockerbit i kaffet. Här är sockerbit objekt. Så det blir sin. Sockerbiten är hans. Den tillhör han. Och det heter en sockerbit, så därför blir det sin. Ett ord är sitt. Han får hennes kaka. Här är kaka objekt. Och hennes är för ett objekt. Men vem är hon? Det vet vi inte. Det kanske är en kompis till han. Han får hennes kaka. Kakan är inte hans, utan en hon har kakan. Hon kanske inte tycker om kakan, så hon ger den till honom. Oj, oj, oj. Det här var inte lätt, tror jag. Men kanske har du förstått lite mera om de här svåra pronomena. Men till en tröst kan jag säga att även svenska personer som har svenska som modersmål gör fel på de här pronomena. Men det är bra om man lär sig att använda dem så bra som möjligt, så rätt som möjligt. Så lycka till med det! En huvudsats kan stå själv. En huvudsats har minst ett subjekt och ett verb. I en huvudsats kommer inte satsadverbialen efter första verbet. Exempel. Jag äter mat. Jag äter inte mat. Subjekt, verb, objekt. Subjekt, verb, satsadverbial och objekt. En bisats kan inte stå själv. En bisats har en bisatsinledare, minst ett subjekt och ett verb. I en bisats kommer inte före första verbet. Exempel. Eftersom jag är hungrig. Jag måste äta. Eftersom jag är hungrig. Eftersom jag inte är hungrig. Jag vill inte äta
eftersom jag inte är hungrig. Så en bisats kan inte vara själv. Det måste vara något mer före. Jag kan inte bara säga eftersom jag är hungrig. Vad då eftersom jag är hungrig? Jag måste ha mer information. Det viktigaste att veta om huvudsats och bisats är att satsadverbialen, till exempel inte, kommer efter första verbet i en huvudsats och före första verbet i en bisats. När bisatsen står före huvudsatsen så är det också viktigt att veta att huvudsatsens verb kommer efter bisatsen då, alltså före subjektet i huvudsatsen. Titta här. Jag kommer inte eftersom jag är trött. Här har vi inte efter första verbet i huvudsatsen. Sen har vi en bisats. Nu vänder vi på meningen och tar bisatsen först. Eftersom jag inte är trött kommer jag. Och här ser vi att efter bisatsen som går hit så kommer huvudsatsens verb före subjektet. Omvänd ordföljd. Det är något annat först i meningen, inte subjektet. Vi ser också placeringen på inte. Här har vi bisats och då kommer inte före verbet. Här är huvudsats. Och då kommer inte efter verbet. Hon tycker inte att vintern är bra. Huvudsats. Hon tycker inte, det är huvudsatsen. Och här är bisatsen. Bisatsinledare, subjekt och verb. Och här har vi inte som kommer efter huvudsatsens verb. Han tycker att sommaren inte är bra. Här ser vi när vi tar inte i bisatsen istället. Då kommer inte före första verbet. Han tycker att sommaren inte är bra. Så här har vi alltså huvudsats, bisats med bisatsinledaren att. Här också bisatsinledaren att. Huvudsats, bisats. Här kommer en mening med bisatsen först. När jag jobbar. Det är bisatsen. Sen kommer huvudsatsen. Och då kommer första verbet efter bisatsen. Och efter kommer inte. Så inte kommer efter första verbet i huvudsatsen. En del svenska människor säger också inte efter subjektet här. Och det låter ganska okej i öronen. Men det riktigt rätta grammatiska är med inte efter första verbet. När jag jobbar kan inte jag studera. Vi vänder på satserna. Och tar huvudsatsen först. Jag kan studera
När jag inte jobbar. Här är huvudsatsen, bisatsinledaren när, och sen kommer subjekt och inte kommer före verbet. Jag kan studera när jag inte jobbar. Vill du lära dig mer om bisatser? Skanna koden så kommer du till en spellista med många, många filmer om bisatser. Skanna QR-koden här. Ordföljd. På svenska kommer orden alltid i en bestämd ordning. Verbet kommer nästan alltid som nummer två i en mening. En mening kan börja med olika ord eller satsdelar. På kurs C på SFI brukar vi prata om subjekt, verb, objekt, tid och plats. I meningarna kan det vara huvudsatser, bisatser, frågor eller utrop, imperativ. Meningarna kan ha rak ordföljd eller omvänd ordföljd. Rak ordföljd. I rak ordföljd börjar meningarna med ett subjekt. Subjekt, verb, objekt, plats och tid. Omvänd ordföljd. Vi har omvänd ordföljd. Då kommer till exempel tid eller plats eller verb eller objekt eller bisats eller frågeord först. Om tiden kommer först så kommer verb, subjekt, objekt och plats. Tiden är först. Om platsen är först kommer verb, subjekt, objekt och tid. Platsen först. Om verb är först så kommer subjekt, objekt, plats och tid. Inte verb. Men om det är ett verb i imperativ, då kommer inget subjekt heller. Det får du se snart. Om objekt är först så kommer verb, subjekt, plats och tid. Om bisats är först, ja då kommer det en hel huvudsats efter. Men verbet i huvudsatsen kommer före subjektet. Om frågeord är först så kommer verb, subjekt, objekt och plats och tid. Jag har en cykel. Det är rak ordföljd med subjekt, verb, objekt. Hon ska gå till skolan. Rak ordföljd, subjekt, första verb, andra verb och plats. Vi gillar att promenera i skogen. Rak ordföljd, subjekt, verb, verb och plats. Man brukar säga att man gillar att promenera eller gillar att läsa. Ibland äter jag godis. Här är det omvänd ordföljd, för subjekt är inte först. Vi har tiden först och då kommer verb efter och sen subjekt och objekt. Det är omvänd ordföljd, verbet kommer före subjekt. Kommer du till skolan imorgon? Här har vi verbet först. Och om verbet är först, då blir det en fråga. Jag frågar,
Kommer du till skolan imorgon? Så efter verbet kommer subjekt och sen plats och tid. Vad ska du göra imorgon? Här har vi frågeord först och sen verb, subjekt och verb och tid. Omvänd ordföljd. Här är det frågeordföljd, verb och sen subjekt med verbet först. Här också fråga, men det är frågeord först. Och då kommer verb, första verb, subjekt, andra verb. Ta med dig din bok till skolan imorgon. Här har vi också verb först, men det är imperativ, en uppmaning. Ta med dig din bok till skolan imorgon. Och då finns inget subjekt, för det kan vara till vem som helst. Inget speciellt subjekt. Man säger ta med dig din bok till skolan imorgon. Det kallas imperativ, med imperativ formen först. Jag har en cykel eftersom jag tycker om att cykla. Vi har subjekt och verb, objekt i huvudsats. Sen har vi bisats, bisatsinledare, subjekt och verb och verb igen. Jag tycker om att cykla. Hon ska gå till skolan när klockan är 8. Här har vi rak ordföljd i huvudsatsen och sen en bisats. Vi gillar att promenera i skogen. Rak ordföljd i huvudsats och sen bisats. För att det är skönt. Här har vi tiden först i huvudsatsen. Här är huvudsatsen. Tiden först, då kommer verb efter och sen subjekt och objekt. Och sen kommer bisats med bisatsinledare, subjekt och verb och objekt. Kommer du till skolan imorgon trots att du är ledig? Här har vi verb först, subjekt, plats, tid och bisats. Så verbet först och kommer subjekt efter. Omvänd ordföljd. Här har vi bisats och den är som vanligt bisatsinledare, subjekt och verb. Ta med dig din bok till skolan imorgon eftersom vi ska läsa i den. Här har vi imperativ, en uppmaning. Ta med dig din bok till skolan imorgon och sen bisats. Ordet inte kommer nästan alltid direkt efter första verbet i en huvudsats. I en bisats kommer inte före första verbet. Så i huvudsats efter första verbet, i bisats före första verbet. Jag har inte en cykel eftersom jag inte tycker om att cykla. Här har vi första verbet, sen inte, i huvudsats. Här har vi bisats och då kommer inte före första verbet. Och det är bara ett verb, så det kommer före verbet i bisats. Hon ska inte gå till skolan när klockan är 8. Hon kanske är ledig. Vi har huvudsats och då kommer inte efter första verbet. Och i bisatsen fanns inget inte. Så inte efter första verbet i en huvudsats.
Vi gillar inte att promenera i skogen för att det inte är skönt. Här har vi huvudsats. Och vi har inte efter första verbet. Här har vi bisats. Och då har vi inte före första verbet. Här har vi nästa mening. Och vi har en huvudsats först och sen en bisats. Huvudsatsen börjar med tid. Sen kommer verb, subjekt och sen inte. Ibland äter jag inte godis när det är lördag. Här har vi också huvudsats och bisats. Och vi har tiden först i huvudsatsen, så omvänd ordföljd, precis som här. Ibland äter jag godis när det inte är lördag. Här är bisatsen och då kommer inte före första verbet. Men här kom inte efter subjektet. När tiden är först, då blir det omvänd ordning på orden. Kommer du inte till skolan imorgon? Här är det en fråga. Med verb först och sen kommer subjekt och sen kommer inte. Kommer du inte till skolan imorgon? Så här blir det omvänd ordföljd på orden. Här är en uppmaning. En uppmaning. Ta inte med dig din bok till skolan imorgon eftersom vi inte ska läsa i den. Så här när det är imperativ så kommer inte efter verbet. Och här i bisatsen kommer inte före första verbet. Lite klurigt med inte eller andra adverbial. Det kan vara alltid, aldrig eller något annat adverbial. Men inte är ju det vanligaste. Här kan du se många filmer om du vill lära dig mer om ordföljd. Skanna koden och titta på flera filmer. Det ligger också en länk till fler filmer i beskrivningen av filmen. Räkneord, grundtal och ordningstal. 0, 1 eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, artonde, nittonde, tjugonde, trettionde, fyrtionde, femtionde, sextionde, sjuttionde, åttionde, nittionde, hundrade, tusende. Här kommer några stora tal. 147, 378,
2390, 9325, 10569, 135498, 1458923. Vi tittar på det stora talet, 1458923. Vad heter, vad kallas de olika siffrorna i det här stora talet? Siffran 3, siffran 2, siffran 9, 8, 5, 4, 1. Vad kallas de? Vad kallas siffrorna? Vad kallas siffrorna? Jo, vi har siffran 3. Den kallas för ental. Ental. Siffran 2 kallas för tiotal, tiotal. Siffran 9, hundratal, hundratal. 923. Sen kommer vi till siffran 8. Den kallas för tusental, tusental. Siffran 5 kallas för tiotusental, tiotusental. Och siffran 4 kallas för hundratusental, tal, hundratusental. Och siffran 1 kallas för miljontal. Så vi har ett stort tal. Vi har 1 458 923. Det var ett stort tal. Tänk om man kunde vinna så mycket pengar. Det vore trevligt. Vi har också små tal. 1,5, 1,05, 0,56. 0,356, 0,023. Det här är små tal. Och små tal som har en decimal, ett decimaltecken. Ett sånt här tal har ett decimaltecken. Decimaltecken. Det här är decimaltal. Det här är decimaltal som har decimaltecken. Men vad kallas de här siffrorna? Vad kallas siffrorna efter decimaltecknet? Och vad kallas siffran före decimaltecknet? De här siffrorna som är efter decimaltecknet kallas för decimaler. Vi har decimaler, decimaler efter decimaltecknet. Första siffran efter decimaltecknet kallas för tiondel. Tiondel. Andra siffran efter decimaltecknet
kallas för hundradel. Hundradel. Och tredje siffran efter decimaltecknet kallas för tusendel. Tusendel. Och vad kallades den första siffran? Jo, den kallades eller kallas för ental. Ental i den här raden. Siffran före decimaltecknet. Så här har vi små tal.